شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ከመይ ጸኒሕኩም አና ሓውኩም ሰላሐዲን ምስሓውኩም ሴሚና መጺና ዘለና Shalom Guds församling, Guds frid vare med er. Det är broder Saladin med broder Sam. ዝበለጸ ቃል እንደበለጸ መዓልቲ ዝብል ንጎ ካብ ናይ ሲአርጂ ስቱዲዮ ድፍነይ Och det här är programmet Den bästa ordet för den bästa dagen som sänds från CRG Studio. ሃሌሉያ ስለዚህ ሎም ድማ ከም ዝብል ቃል ክንካፈሊና ኣብ ምኽባር ወለድ ዘሎ መኽሰብ Och dagens ord som vi kommer kolla på det är fördelen i att hedra sina föräldrar. ኣሕዋት ብዙሕ ነገራት ኣብ ዙርያና ኣምላኽ ኣብኦም ንሕና ንኸስበሎም መኽሰባት ኣቆሚጥ እዩ Mina syskon, vi behöver förstå att Gud har satt många saker som kan vara till vår fördel i de personer runt omkring oss. ንኣብነት ቃል ኣምላኽ እንድሕር ከነሰላስልን ከነጽንዕን ጀሚርና ነብሱ ዝኸኣለ መኽሰብ ኣብ ህይወትና ኣሎ Exempelvis om vi börjar meditera och äta Guds ord så finns det fördel som kommer öka våra liv. ፋስቲንግ ክንወስድ ኮለና ነብሱ ዝኸኣለ መኽሰብ ኣሎ När vi tar fasta till exempel, det har sin egen fördel som gör att vi kan växa. ክንጽሊ ኮለና መኽሰብ ኣሎ När vi ber så finns det fördel i det. ቤተ ክርስቲያን መምጻእ ነብሱ ዝኸኣለ ናቱ መኽሰብ ኣሎ När vi kommer till församling så har det sitt eget fördel. ኣብ ምኽባር ወለድ ድማ እግዚአብሔር ኣምላኽ ንጠቕመና ዝቕመጦ ዓበይቲ መኽሰባት ኣሎ Och i att hedra sina föräldrar så finns det en fördel som Gud har satt för att vi ska kunna få ta del av i våra liv. ስለዚ ነዚ መኽሰብ እዚ ክንጥቀመሉ እንድሕር ኮይና ወለድና ስለ ዝኾኑ ጥራሕቲ መኽሰብ ኣይንጥቀመሉን ኢና Och om vi ska kunna få ta den här fördelen, vi tar inte bara den här fördelen bara för att de är våra föräldrar. እዚ በረኸት እዚ ኣብ ህይወትና ንጥቀመሉ ንዕኦም ብምኽባር ኢና እቲ በረኸት ንወስዶ Så sättet att kunna få ta del av den här fördelen, det är när vi hedrar dem. እንተ ደኣ ነዚ ነገር እዚ ብምኽባር ክንጥቀመሉ እንድሕር ደይክኢልና ናቱ ኮንሲኩዌንስ ኣሎ Men om vi inte kan hedra och ta del av den här fördelen så finns det en konsekvens som är motsatsen. ማለት እንድሕር ንወለድኻ ደይተኽብር ኮንካ ነብሱ ዝኸኣለ ሽግር ኣሎ Så om man inte hedrar sina föräldrar så har det sin egen konsekvens. ድላይ ከዓ ክትከውን ትኽእል ኢኻ ኣፖስትል ክትከውን ትኽእል ኢኻ ነቢ ክትከውን ትኽእል ኢኻ ዋትኤቨር ድላይ ከዓ ክትከውን ትኽእል ኢኻ ወለዲ ግን ዝግባእ ክብረት ክትቦም ኣለካ Du kan vara vad än du vill kalla det. Det kan vara apostel, du kan vara profet, vad än du vill. Men att hedra föräldrarna, det är en viktig sak som man måste göra. ብዙሕ ነገር ሰክሲድ ክትገብር ትኽእል ኢኻ ነገር ግን እንተ ደኣ ንወለድኻ ደይተኽብር ኮንካ ብዙሕ ሽግር ኣብ ህይወትካ ትርኢ ትኽእል ኢኻ Du kan vara framgång på många områden. Du kan vara en person som har lyckats. Men om du inte hedrar dina föräldrar så finns det en konsekvens som du kommer råka illa ut. ስለዚ ወለድና ንናትና ቤኔፊት እዮም ኣብ ጥቓና ደለዎ Så att våra föräldrar är nära oss, det finns en fördel med det. መጽሓፍ ቅዱስ ኤፌሶን ምዕራፍ 6 I Efesierbrevet kapitel 6 ካብ ሓደ ከምዚ ይብል från vers 1. ኣቱም ውሉድ እዚ ቁኑዕ እሞ ንወለድኹም ብጎይታ ተኣዘዝዎም ኣቦኻን ኣዴኻን ኣኽብር ጽቡቕ ክኾነልካ ኣብ ምድሪ እውን ዕድሜኻ ክነውሕ እዚ ተስፋ ዘለዎ ቀዳማይ ትእዛዝ እዩ Det står från vers 1. Efesierbrevet 6 och 1. Ni barn, lyd era föräldrar i Herren för att det är rätt och riktigt. Hedra din far och din mor. Detta är det första budet som har med sig ett löfte så att det går dig väl och du får leva länge på jorden. ሪኹም ክሳብ ንዕድሜና ክንውሕ ዝኽእል ፓወር ሓይሊ በረኸት ኣብ ወለድና ተቐሚጡሎ Så det är till och med till den kraften att vi kan ens leva länge och det går väl för oss. Den kraften finns i våra föräldrar. ጽቡቕ መታን ክኾነልካ ኢሉ መጽሓፍ ቅዱስ Det står för att det ska gå dig väl. ማለት ኣብ ኩሉ ትገብርዎ ነገር ሲ ብሉፅን ጽቡቕን ነገር መታን ክኽተለኩም För att det ska gå dig väl och du ska lyckas på allt det du förtar dig i. እዚ ብለሲንግ እዚ ካብ ምኽባር ንወለዲ ይድመጽእ Och den här välsignelsen kommer utifrån att man hedrar sina föräldrar. ገለገለ ነገራት ከምቲ ዝግባእ ጽቡቕ ጌርና ዘይንገብሮም ዘለና ንወለድና ስለ ዘይንኽብሮም እዩ Så varför vissa saker vi inte lyckas göra de bra saker, det är för att vi inte hedrar våra föräldrar. ወለድና ዝኾኑ ይኹኑ Oavsett vad än som händer med våra föräldrar. ንዓና ግን ወለድና ብምዃኖም ጥራሕ ንኸንኽብሮም ተኣዚዝና ኢና Bara att de är våra föräldrar, vi är kallade till att hedra dem. እምበሽ መጽሓፍ ቅዱስ እቲ ንወላዲ እዩ ዘይኽብርስ ካብቶም ዘይኣምኑ ዝገደደ እዩ ድብሎ Med andra ord, Guds ord säger även de som inte hedrar sina föräldrar, det står de är värre än de som inte ens tror. ስለዚ ንወለድና ልዕሊ ዝኾነ ነኽብሮም Så låt oss hedra våra föräldrar mer än allt. ብዝተኸኣለና መጠን ውሬታ ናይ ወለድና ንምለሶ Låt oss med det mått vi kan att ta tillbaka det dåligt vi har sått in i våra föräldrar. ኣብ ህይወትና ኢንቨስት ዝገበሩልና ንኽሓሶም Låt oss ge tillbaka för det allt de har investerat i våra liv. ንሕጉሶም
låt oss göra dem lyckliga. ያዕቆብ እንደሕሪኹሞ ካብ ኣቦኡ በረኸት ንኽወስድ መጀመርታ ኣቦኡ ድፈትዎ መግቢ ይቐሪብሉ ነብኡ Ser ni för att Jakob skulle få ta del av välsignelse från sin far, han förberedde den bästa måltiden som hans far älskade. ኣዲኡ ኣቦኡ ክምርቆ ስለ ዝደለየት ንዓ ዝፈትዎ መግቢ ሰሪሐ ክበኪዕ ሒዝካሉ ኺደ ኢላቶ Eftersom hans mamma älskade honom så förberedde hon det bästa maten som hans pappa älskade för att han skulle få välsignelse. ኢሳቅ ዝፈትዎ መግቢ ምስ በልዐ ነፍሱ ተሓጒሱ Isak när han åt den bästa maten som han kände till, han blev glad. ሽዑኡ ንያዕቆብን ንዘርኡን ዝኸውን ብለሲንግ ሪሊዝ ገይሩሉ Då förlöste han ut välsignelse som räckte för Jakob och hans barnbarn. ስለዚ ካብ ወለድና ውሽጦም ተሓጒሱ ሪሊዝ ዝገብርዎ በረኸት ኣብ ህይወትና ሰረይ Då det är välsignelse när våra föräldrar är lycksamhet, i glädjen när de välsignar oss, det finns resultat av det. ስለዚ ሓቀኛ ምርቃ ካብ ወለድና ተሓጒሶም ዘውፅዎ እዩ Så det är välsignelse och den bästa blessing vi kan få våra föräldrar, det är när de gör det av glatt hjärta. ማለት ደቆም ስለ ዝኾንና እንዳጓሃናዮም ይካናወኑልኩም ይሳኽዑልኩም ኢሎም እንተመረቑና ኣብ ህይወትና ይሰርሕን እዩ Så även när vi plågar dem och vi gör det svårt liv för dem, och samtidigt eftersom de är våra föräldrar, när de ser välsigna dig och hoppas det går dig väl, det där funkar inte. ነገር ግን ንዕኦም ዘሐጉስ ነገር ጌርና ንነብሶም ተንኪፍና ሪሊዝ ከም ዝገብሩ እንድሕር ጌርናዮም ግን Men när vi får ta hand om dem och när vi gör dem lyckliga och när vi stödjer dem i allt det de gör, och i den situationen när de välsignar oss, när de löser ut det välsignelse, ህይወትና ክልምልም እዩ då börjar vårt liv vara fruktsamt. ብዙሕ ፅቡቕ ነገር ክኽተለና እዩ Då börjar vi få se att allt går väl med oss. ስለዚ ካብሎም ጀምርዎ Så börjar det här från idag. ቅድሚ ንዕሩኽትኹምን ንመሓዙትኩምን ምሕጓስ Innan att ni ens gör era vänner eller nära kära glada. ንወለድኹም ምሕጓስ ይሕሸኩም Det är bättre för er att göra era föräldrar glada och lyckliga. ኣዕሩኽትኹም ናይ ትማሊ እዮም Era vänner är från gårdagen, ወለድኹም ግን ናይ ነዊሕ እዮም men era föräldrar är från långvägen. ቅድሚ ንስኹም ንንስኹም ምፍላጥኩም ወለድኹም እዮም ንዓኹም ፈሊጦምኹም Innan ens ni kände er själva, de kände er. ቅድሚ ማንም ሰብ ኣብ ህይወትና ኢንቨስት ምግባር ትጀመሩ ወለድና እዮም Innan ens någon började investera i våra liv, de första var våra föräldrar. يحزنني ገለገለ ሰባት ንዕሩኽቶም ድላዮም እንዳገበሩ ንወለዶም ግን ክንዲዚኣ ክገብሩ ደይገብሩ Det gör mig ledsen när man ser många som kan göra otroliga många saker för sina vänner, men inte ens gör ett dugg för sina föräldrar. ማለት ንወለድኩም ከተሐጉሱ ብዙሕ እንዳጻርኩም ንዕሩኽትኩም ከተሐጉሱ ብዙሕ እንዳጻርኩም ንወለድኩም ግን ክንዲዚኣ ከተሐጉሱ ደይ ትስዕሩ እንድሕርኩምኩም ኣያሽኢኹም Så om ni kämpar att göra era vänner lyckliga och få dem bli glada, men inte ens investera ett dugg i era föräldrar, det är dårskap. እግዚአብሔር ኣምላኽ ንወለድና ወለድና ንኽኾኑ ኣሚኑ ንዓና ንዕኦም ዝሃበና ንሶም እዩ Och att Gud, att han beslutade att våra föräldrar skulle vara våra föräldrar, och han litade att våra liv skulle hamna i deras händer, det är Gud. ስለዚ በቃ እግዚአብሔር ኣምላኽ ስልጣን ኣብኦም ኣቐሚጡ እዩ Så Herren Gud har lagt auktoritet i deras liv. ኣምላኽ ካብ ኣመነሎም ወለድና ክኾኑ ንሕና ከዓ ንእመነሎም Så om Gud ens litar på att de skulle vara föräldrar, låt oss lita och hedra dem. እሲ እግዚኣብሔር ሲ ደቂ ካልእ ክትኮኑስ ኣይኣመነኩምን ደቂ ወለድኹም ክትኮኑ ግን ንዕኦም ኣሚኑ ሂቦም Gud litar inte ens att ni skulle vara barn till andra. Han litar på att ni skulle vara barn till de här. ንምንታይ ይመስለኩም ካብ ኩሎም መሪፁ ንዕኦም ሂቡና Så kan ni förstå varför han valde dem och inte andra. እሲ ስለዚ ከነኽብሮም ክንእዘዞም ይግበአና እዩ Så det är därför vi behöver hedra och älska dem. ኣብዚ ነገር እዚ ከይትስሕቱ ተጠንቀቑ Och tappa inte i den här punkten, det är viktigt. እንተ ደኣ ኣብዚ ነገር እዚ ስሒትኩም ክንደይ ፅቡቕ ነገር ኣብ ሂወትኩም ክትርእይዎ ድግብአኩም ከይትርእይዎ ትኽእሉ ኢኹም Men om ni missar målet i den här punkten så kan ni gå förlust i mycket saker som kan gå er väl. ስለዚ ንወለድኻ ዘይምኽባር ማለት ኣንጻር ጠቕምኻን በረኸትካን ምኻድ ማለት እዩ Så att inte hedra sina föräldrar, det är att bokstavligen göra saker att det inte går dig väl. ነዚ ቃል እዚ ትሰምዑ ዘለኹም እንተ ደኣ ኣብ ልዕሊ ወለድኩም ጌጋ ጌርኩም የቕረይ ካሕተትዎም ጊፍትታት ገዚኹም ስደድሎም ገንዘብ ስደድሎም ሓግዝዎም ኣሕግዝዎም ቅድሚ ዕሩኽትኹም ንዕኦም ደውሉሎም Så för er som lyssnar idag och ni vet att ni har gjort det fel och ni behandlar era föräldrar fel från den här stunden, så ändra det idag. Be om förlåtelse, skicka gåvor till dem. Om det är pengar, stöd dem, hjälp dem på det sättet som ni behöver göra. እዚ ነገር እዚ ምስ ገበርኩም ምስክርነት ስደዱልና ንስኹም ብሉፃትን ክቡራትን ኢኹም ሻሎም Och när ni har gjort det här, skicka till oss vittnesbörd hur det har förändrat er, och Guds frid vare med er. Ni är värdefulla och segrare.